Axel Pilebys nya utspel om ex-kollegan Leif G.W. Persson. Här fångades agerandet på bild. Vi måste. Leif G.W. Persson har lämnat TV4 för SVT. Men tar samtidigt med sig TV4 till SVT. Nu granskas professorns förehavanden av tidigare kollegan Axel Pileby. Mellan 2010 till 2018 sändes SVT:s Veckans brott med Camilla Kvarthoft som programledare och kriminologen Leif G.W. Persson som expert. Nu är duon återförenade i nya programformatet Veckan med Camilla och Leif i samma kanal. Detta sedan G.W. Persson under våren lämnar TV4. Nyhetsmorgon där han varit expert de senaste åren. Det var ett önskemål utifrån. De ville helt enkelt återförena oss, kanalen alltså. Så de låg ju på där. Jag sa, visst, kan ni övertyga henne så är det förutsättningen. Då är jag inte ovillig va. För så dags var jag lite så där att jag tänkte att det är dags att byta från fyran. Haha. Det är när man boar in sig allt för mycket. Jag hade väl varit där i 4-5 år, har Leif G.W. Persson berättat i en intervju med Nöjeslivet. Därför lämnade G.W. TV4 egentligen. Samtidigt medgav G.W. att han trivdes bra med TV4 också. Ja, de är ju snälla som fan och så vidare. Men det blev lite plottrigt. 2 dagar i Nyhetsmorgon och plötsligt upptäcker man att hela veckan blir ju intecknad. För att vara med 2 gånger 10 minuter. Då är det bättre att göra något rejält, en gång i veckan, säger Leif G.W. Persson. Och G.W. har inte riktigt släppt TV4. Det kunde Axel Pileby och Tilde Don Paula Eby konstatera i torsdagens program av Efter 5. I segmentet Sverigesvepet berättade Pileby att de till en början skulle koncentrera sig på huvudstaden. Inte vilket Stockholm som helst, utan kanske favoritstockholm för många. Nämligen hos Leif G.W. Persson, säger Tilde Don Paula Eby i sändningen. Axel Pileby hade nämligen granskat några bilder ur G.W.s nya program Veckan som sänds på onsdagkvällarna i SVT1. Vi måste bara fånga upp den här roliga detaljen. Det var i gårdagens Veckan med Camilla och Leif G.W., nya programmet på Sveriges Television, säger Axel Pileby i Efter 5. Tilde. Och vi saknar Leif G.W., säger hon. Pileby granskar G.W. Axel Pileby igen. Det gör vi verkligen. Och kanske så saknar Leif även oss. För på den här bilden som är hämtad från programmet, vad noterar vi egentligen här nere? Är det en TV4-penna som han har tagit med sig? Tilde konstaterar då faktum, G.W. hade med sig en penna med en TV4-logotyp på i studiosändningen från SVT. Det blev vi glada av. Vi finns ändå med någonstans där hos Leif, säger Pileby.